Uddevalla ska vi inte snacka om. Vad fan är det? Alltså allvarligt talat, jag har aldrig varit på ett ställe där folk är så efterblivna när det kommer till att skaffa en biljett. Där var det verkligen så här. Men var hittar man en biljett i din show? Jag följde den här länken, så står det så här: Uddevalla, biljetter, turistbyrån. Jaha, men var ligger den då? Ja, inte fan vet jag. Hur fan ska jag veta var Uddevallas turistbyrå ligger? Det ligger väl vid torg antagligen. Det kan ju inte finnas fler än ett torg heller. Det kan ju inte vara så jävla svårt att hitta till det jävla stället. Ja, men har de ingen rätt? Nej, tydligen inte. Du får väl ringa då för fan. Ja, men det var stängt det. Men det är klart som fan att det är stängt. Vem fan turister i Uddevalla? Är du dum i huvudet? De som gick på föreställningen var inget fel på, det kan jag inte säga. Men de andra, fan, aldrig varit med om att få så mycket mejl och sms från folk som bara, men vadå, hur ska